Vi ska få träffa Aron Ambrosiani, chefredaktör för tidskriften Utställningskritik. Välkommen till vår studion. Tack så jättemycket. Det här är lagom avstånd. Ja. Förlåt. Det här är lagom avstånd. Det är lagom avstånd, ja. Det är bra. Hur är ditt vårmöte? Det är superroligt. Ja. Nu är det flera år sedan. Jag var inte då förra året när det drog igång igen med fysiska möten. Så det är ganska länge sedan jag var på en sån här branschträff på plats. Ja. Och det märks ju att det är ju skillnad mellan en digital och en fysisk upplevelse. Ja, det blir någonting annat. Även om det går bra att titta digitalt också. Ja, men precis. Mm. Nej, men det är inte så att det bara är det ena eller bara det andra. Men det är absolut många värdefulla samtal som har hunnit blossa upp här i lunch- och middagsdiskussioner. Liksom. På din lapp, din presentationslapp, så står det utställningskritik. Förra gången så stod det Arktes. Du har en annan roll nu. Du forskar. Ja, precis. Just nu så jag har jobbat på några olika svenska museer, bland annat Arktes senast då, som jag är tjänstledig från nu. Och nu håller jag istället på att doktorera i teknikhistoria om den svenska datorprogrammeringens historia och hur det blev väldigt manligt att programmera. Men jag har ju då kvar en fot i museivärlden genom tidskriften Utställningskritik. Mm. Så det är liksom i den rollen jag är här och smyger runt. Så hur bevakar du vårmötet för Utställningskritik? Vi kommer inte rapportera något särskilt från själva mötet, utan det sker ju på massa andra sätt. Däremot har vi då delat ut vårt guldpris igår kväll till Hans Lindholm Öjmyr. En guldarm för armlängdsavstånd situationen på Länsmuseet i Gävleborg idag. Och det här är något som Utställningsestetiskt forum, som ger ut den här tidskriften då, har gjort ganska många år och oftast på museernas vårmöte. Så det var roligt att återuppta den traditionen också. Just det. Och sen i eftermiddag så ska vi ha ett litet seminarium där jag tillsammans med Anna Källén, som tidigare har suttit i vår styrelse och numera är professor i museologi vid Umeå universitet. Vi ska samtala lite om vad man kan se för mera övergripande trender i Museisverige under de här två senaste åren. För tidskriften Utställningskritik har funnits i 10 år. Ni firar jubileum här i slutet hela av året. Hela 20 år faktiskt. 20 år, förlåt. Ja, 20 år. Ja. Så det började som en blogg, skulle man nog säga, av en pensionerad utställningsnästor som heter Eva Persson. När hon gick i pension från Linköpings universitet. Hon jobbade tidigare på Riksutställningar och Arbetets museum och har varit väldigt engagerad i liksom utställningarnas historia och att bygga upp en kunskap kring hur utställningar fungerar och hur man bygger bra utställningar. Och det här har vi försökt föra vidare då. Så det är liksom å ena sidan en recensionstidskrift där vi försöker recensera brett vad som händer i Sverige, framförallt då kultur- och naturhistoriska utställningar som inte får så mycket uppmärksamhet eller utrymme i den vanliga kulturkritiken. För att det kan vara ganska svårt att recensera en kulturhistorisk utställning. Medan konstutställningar generellt har lite mera utrymme. Så framförallt bevaka det. Och sen andra halvan är ju branschdebatt, utveckling. Hur kan vi göra saker på bättre sätt? Artiklar om hur man skriver bra utställningstexter. Eller sånt som liksom angår professionerna som är inblandade i utställningsproduktion. Varför är det viktigt med kulturkritik och utställningskritik i synnerhet? Ja, nej, men det är ju... Det är ju viktigt på flera olika sätt. Det som jag kom in i det liksom från museihåll som liksom aktiv utställningsbyggare på museum. Och för mig så är det liksom, är kritiken och framförallt det att få det på pränt i skriftlig form inför en mer allmän publik. Det är ett sätt för oss att vidareutveckla våra förmågor, eller man ska säga. Så på så sätt kanske en instrumentell användning av det. Men sen finns det ju kritiken i kritikens egen rätt som ett sätt att också ha en utifrånblick mot museerna och deras verksamhet som kan behövas och granska det som görs på olika sätt.
när man kritiserar utställningar, hur är det att möta de som står bakom de här utställningarna? Får du gömma dig när du går i gångarna här på Karlstad CCC? Jag har inte blivit liksom konfronterad. Annat än med mer snarare glada tillrop. Mm. Och, för det är ju verkligen så att mycket som görs i Museisverige når en stor publik och många museibesökare, men gör väldigt lite avtryck då i recensionsverksamhet och så vidare. Så det är snarare, om jag ska välja en reaktion, så är det oftare så att folk blir väldigt glada att någon skriver om och liksom tar deras arbete på allvar och gör en ordentlig recension eller artikel som går på djupet och funderar över vad som blev bra och vad som blev mindre bra och så vidare. Vi ska släppa iväg dig. Du har din programpunkt klockan... Kvart över tre. I Sara Leander-lokalen. Och det är spår 1 som går att följa digitalt. Mm. Så missa inte det. Mm. Och sen så missa inte er mest lästa artikel på Utställningskritik. Ja, precis. Som du är aktuell med. Det har ju varit en utställning på Armémuseum som, får man ändå säga, i hetluften på olika sätt. Och där finns det bra, tycker jag, artiklar om liksom processen bakom och hur det är på det museet i magasin K, då, i Diks branschtidning. Och vi har ju ingen inblick i liksom arbetsvillkor och sånt, utan valde istället att fokusera på det färdiga resultatet. Vad blev det för utställning och hur fungerar den som utställning? Och det är uppenbart något som folk i museisektorn är intresserade av. Så det är en välläst artikel. Ja. Myntat uttrycket karmlängs avstånd. Ja, precis. Mm. Det var det som finns i den här utställningen är i slutet av den så kommer en fotoutställning med Försvarsmakten som avsändare, vilket jag då reagerade på i min recension. Och det knyter såklart an till de diskussioner som är väldigt levande här på vårmötet om vad man ska ha för avstånd till politiska aktörer och andra aktörer. Och hur ska man samarbeta och hur gör man det på ett sätt som fortfarande funkar från museihåll? Aron, vi får tacka dig där. Vi kan rekommendera att läsa den artikeln och många andra artiklar. På Jajamän, utställningskritik.se. Stort tack. Tack så mycket. Tack själv. Tack.